Hej och välkommen till Fråga kyrkan. Och idag har vi med oss Markus Porsche igen. Och han ska svara på bland annat frågan om varför vi firar nattvard. Ja. Ja, jag älskar gemenskapen på bordet. Jag kan äta och dricka tillsammans med andra och prata om stort och smått. Ja, det finns skratt och glädje på bordet och man kan dela med sig om det ja, man har upplevt. Och ibland drömmer jag om ett stort, långt bord där alla människor av alla tider och från alla håll sitter och njuter av den här gemenskapen på bordet. Ja. Och jag tycker att det kan också vara en plats där vi känner att vi är ett, även om vi är olika. När vi firar nattvard i församlingen, då känner jag precis det. Alla är välkomna, ingen är störst eller minst, och vi får känna oss accepterade. Nattvarden instiftades av Jesus dagen innan han blev korsfäst. Alla lärjungar satt runt bordet. Det fanns mycket att äta och dricka. Och efter en tid räckte Jesus brödet och vin till var och en och berättade för dem vad som skulle hända. Och han berättade för lärjungarna att han skulle dö på korset. För att vi skulle få leva. Bröd och vin blev en symbol för att Jesus ville offra sitt liv för oss. Under nattvarden är bröd och vin inte bara symboler för Guds kärlek, utan Gud vill vara med oss och han vill möta oss i bröd och vin. Under nattvarden tar jag ett bröd och säger: brödet som vi bryter ger oss gemenskap med Kristi kropp. Så är vi fast en många, en enda kropp, för alla får vi del av ett och samma bröd. Ibland säger folk till mig: när du bröt brödet kunde man faktiskt känna det Jesus måste lida och att han dog för oss. Ja, det är faktiskt så. Vi förknippar Jesu passion med mycket lidande. Ett lidande som slutade med att han dog. Han gav sitt liv för oss. Det hände något allvarligt. Han gav sitt liv för oss så att vi kan leva. Jesus dog för alla våra fel och för allt det vi misslyckades. På skär torsdag firar vi att Jesus instiftade den här måltiden. Sedan dess firar vi det. Och vi tar bröd och vin, två enkla element som ger oss möjlighet att se och att känna Guds kärlek för oss. Vi alla upplever nattvard på olika sätt. Viktigast tycker jag att det blir ett möte. Ett möte med Gud som tar oss i sin famn och där vi får känna oss hemma. Där vi får kraft och hopp på nytt och där vi får känner oss accepterade. Tanken på att vi firar med alla som också firar nattvard på samma gång jorden runt är svindlande. Då drömmen om det stora bordet med alla människor och med Gud redan lite förverkligat. Och jag ser fram emot att det blir av en gång. Efter nattvarden brukar vi ibland be den här tackbönen.
Kristus, vi tackar dig för din outsägligt rika gåva. Du blev ett svar på vår bön, ett bröd för vår hunger. Hjälp oss nu att vara ditt svar till dem som saknar vad vi äger i överflöd. Hjälp oss att höra det rop som du har hört. Förstå den nöd som du har förstått. Känna den mänsklighet som du har kännat. Uppenbara för oss ditt bords hemlighet. Ett bröd och en enda mänsklighet. Amen. Kom gärna till våra gudstjänster med nattvård på skärtorsdag eller på en annan gudstjänst. Ses!